Tack så mycket. Och vi ska fortsätta prata om flyktingkatastrofen och tragiken som följer på de livsfarliga flyktingvägarna över Medelhavet. En som har sett det här på nära håll är journalisten, författaren och grundaren av organisationen A Demand for Action, Nouri Kino. Varmt välkommen hit till Nyhetsmorgon. Du kom nyligen hem ifrån Rhodos där du har varit på en väldigt speciellt uppdrag. Berätta om den här annorlunda resan till Rhodos. Ja, i oktober, eller 31 oktober, fick vi i vår organisation Atfa Demand for Action vetskap om ytterligare en båt som hade kapsejsat, och på den här båten fanns en kvinna och hennes två döttrar. Och maken, tillika fadern till den här familjen, befann sig eller befinner sig i Sverige och är ett så kallat Dublin-ärende. När han smugglades till Sverige greps han i Italien, och där tvingade de honom att ge sina fingeravtryck. Och det betyder att han skickas tillbaka dit. Men då när vi har försökt hjälpa honom att hitta den här familjen, om huruvida de har överlevt eller inte, de här två små flickorna och mamman. Och på det sättet har vi lärt oss hur man gör, att det finns ett DNA-register i Aten, ett centralt DNA-register, att det är ungefär 500 som har drunknat, siffran är väldigt osäker, som har drunknat i vattnet mellan Turkiet och Grekland, och att man måste göra en formell polisanmälan för missing persons, alltså saknade personer eller försvunna personer. Så nu åkte vi ner för att göra den här anmälan och för att finna dem och hitta familjen så att han får ro. Det har gått så långt så att han av den här enorma stressen, traumat, tappat händer och är dessutom gömd i Sverige. Och när vi kommer till bårdhuset på Rhodos, som är den ön där man hittade överlevande från just den båten, har vi kunnat, i våra efterforskningar har vi hittat detta, så visar det sig att det finns andra i bårdhuset från båten, men inte dem. Och det här med sociala medier som är fantastiska, jag skrev på Facebook och på Twitter att nu är vi här och söker. Och den här mannen, en man såg detta och kontaktade oss och säger att jag var på samma båt. Och wow. Den mannen pratade jag med i förrgår ganska länge, och han berättade då att hans morbror och morbrorns 14-åriga dotter var från samma plats i Syrien, från Hasake, som ISIS hade slagit till mot, och hade flytt i panik, för de är kristna syrier-syrianer. Och den här kvinnan och hennes två döttrar och de här och fem andra personer går då under däck, för de är de första som kommer på den här lilla båten. Och bara några minuter efter att båten lämnar Turkiet så börjar det gånga. Och de skickar sms och de pratar med anhöriga och säger det händer någonting här. Mm. Och då får de order av smugglaren, tillika föraren, att stänga av sina mobiler. För annars kommer poliserna att kunna hitta er, säger man. Och då gör de det. Och så berättar den här killen då, som nu är i Norrköping, det tog bara några sekunder så vände båten upp och ner. Och han som kunde simma och som är ung, 19 år och stark, försökte då hjälpa andra. Också en man från Hasak, en kurdisk man, slog sönder en liten fönsterruta och några stycken räddades. Den här mannen kom tillbaka, för den här killen, som den här 19-åringen, han letade efter de här tre barnen och sin morbror. Han hittade morbrorn, men han var redan död. Men kunde inte hitta barnen, och då drog den andra ut honom och sa att det är för sent, du hittar inte någon, eller du kan inte rädda någon. Så att det som händer i Grekland just nu, eller på de här öarna, det är att det flyter fram. Mm. Flyter upp personer hela tiden. Så det vi lärde oss, och som det här polismyndigheten i Aten lärde oss, var att vi hade med oss hans DNA, och det finns nu i databasen. Så om de flyter upp så kommer man ändå kunna, så kommer de kontakta oss. Hittat sen, ska vi de har inte hittats, vad vi vet. Nej. Men nu har du varit på plats och följt det här. Alltså, vad är din känsla kring det här sökandet efter anhöriga? Varför är det så svårt?
Framförallt är det viktigt för att de ska få ro. Och det är svårt därför att det är en sån enorm kris. Och det är så många små öar som är obebodda, där de har kanske flyttat upp. Det skulle krävas att man åkte runt och ägnade väldigt mycket tid åt att försöka hitta dem med helikoptrar och med kanske kustbevakningen och hjälp från omvärlden. Så bara avslutningsvis, den här historien på väldigt kort tid. Vad händer nu i jakten på att hitta de som då förmodligen har dött? Nu ska jag försöka övertala hennes bror, alltså mamman som förmodligen har drunknat, övertala henne, honom att också ta ett DNA-test. För det finns en oidentifierad kvinna som kan ha varit från samma båt. I och med att hon och hennes man inte har samma DNA så är det ju hans DNA matchas mot barnen och sen barnen mot hennes. Men nu har jag pratat med hennes bror. Att om han DNA testas så kan vi skicka ner det eller åka ner igen. Och då förhoppningsvis är det den kvinnan och sen kanske vi kan hitta flickorna. Stort lycka till i jakten på detta. Och tack för att du kom hit och berättade om de här tragiska människoödena efter det här. Man tar sig över Medelhavet.